Hej och välkomna till den här Division-inspelningen där jag, Kalle Johansson Sundelius och Joakim Bennett ska prata lite om våra tidiga upplevelser i Division som vi har suttit och spelat här sen releasen. Det var ju så att även vi recensenter fick börja spela spelet när det gick live. Ingen fick förtur att spela innan eller så. Vilket på sitt sätt är ganska bra för att multiplayer-spel är ju ganska svåra att testa innan releasen. Så att vi började spela med alla andra. Vi körde en lång stream här i tisdags. Men nu kände jag att vi hade fått lite mer kött på benen och kunnat prata lite mer om spelet. Men vi är samtidigt inte riktigt redo för att sätta betyg. Utan det kommer vi göra nästa vecka i en traditionell textrecension. Jag tycker det, för att inleda lite så tycker jag att din sån här sagofarbror-röst som du hade när du inledde kontrasterar väldigt bra mot det här, liksom, det här eländet som vi ser med snöfall och ett New York som är helt sönderröjt av looting. Looting, plundrare. Plundrare. Vi kan väl säga så här att jag har lirat kanske en vadå, timme eller två max? Ja. Tre kanske? Lite mer bara ändå. Var det 3 timmar kanske? Ja, vi satt ju och streamade där. Så, men säg 3 timmar då, medan du är uppe i vadå? Jag har säkert spelat 15 timmar med det laget. Har väl nått level 17 av 30. Så det här är en sorts halvvägsrapport från Kalle. Ja, men lite så. Jag ska försöka ställa lite frågor. Han har ju som sagt kört betydligt mer än vad jag har gjort. Eftersom mina intryck är inte lika viktiga så kan jag bara dra dem lite snabbt. Mm. Jag kan tycka att det roliga med det här var att sitta och köra med folk man kände. Vi satt ju 3 stycken. Det var ju nöjet liksom. Mm. Andra sidan är det jätteroligt att sitta och spela Unreal Tournament också och prata med varandra. När jag låg och tänkte tillbaka på de här timmarna jag hade upplevt så kände jag väl kanske att repetitivt var de ord som liksom sprang upp direkt i min hjärna. Ja, det har väl varit lite av farhågorna innan själva spelet också. Var liksom, vad kommer vara den stora uspen istället för bara springa runt och skjuta fiender? Och lite där känner jag väl redan, alltså fortfarande nu när man sitter och har spelat i 15 timmar, att alltså staden är ju otroligt läcker. Alltså det vi ser här nu är på högsta inställningarna. Nu kommer ju säkert YouTube och alla de här videogrejerna och komprimera lite, men det är sen gammalt. Det är ju en otroligt vacker stad. Mm, verkligen. Nu jämförde du med The Witcher bland annat. Ja, jag skulle lätt säga att det här är ett av de snyggaste spelen jag har sett det senaste året. Det är The Witcher 3 och det här spelet. Jag tycker de håller ungefär samma klass i liksom. Och tittar man på Sveaklockers prestandamätningar så är det ju, att det finns ju mer att ta också. Det är ju väldigt få personer som kan spela det här med absolut högsta på 25-60 upplösning. Vi kör ju med dubbla 980-kort och vi kan inte riktigt köra allting maxat för att kunna få de allra minsta 60 fps som man ofta vill ha. Jag var lite orolig för att det skulle vara, jag menar det man har sett på trailers och presentationer och sånt av spelet, att allt det här med att det ligger så mycket prylar, att det känns så levande. Det var jag ju orolig för, att vi skrev en nyhet för ett tag sedan om att är det nedgraderat, vad har hänt liksom. Men nu när jag satt och spelade så tittade jag faktiskt efter det, jag kände ingenting sånt alls. Jag tyckte det var en fantastiskt detaljerad stad, man får till med sig jättefin och stämningsfull, alltså ljuset samspelar med ljuden och det är liksom ödsligt, men ändå det känns ändå ganska levande. Utan det är mer gameplay, jag tycker det har varit liksom repetitivt. Ja, alltså, och det folk har klagat på det är att man inte kan skjuta sönder den här skylten som man såg i första demot från snart 2-3 år sedan. Men samtidigt, man kan skjuta sönder däck på bilar. Och det finns ju ingen förstörelse som påverkar spelet på något vis. Det är ju bara kosmetiskt. För det skulle ju vara svårt också i en öppen värld med andra spelare. Det skulle inte funka. Ja, det blir en helt annan typ av spel. Precis. Men du har ju jämfört det här med Destiny så här innan vi började lira. Känner du fortfarande att det är en rättvis jämförelse? Ja, alltså alla gånger. Det här är ju ett spel där som gör sig absolut bäst när man sitter och spelar med andra människor. Och det kanske mest uppenbara är just att man springer ut i den här öppna världen och dyker på fiender. Ibland är det lite svårare fiender och man skjuter väldigt mycket. Och den stora fördelen när man spelar med andra är att man då kan fokusera elden på att men nu tar vi den här nissen.
Och då känns det inte lika liksom bedrövligt att skjuta. Den fienden går ner ganska snabbt. Om det inte är en väldigt hög level fiende med mycket sköld och sånt där. Men att själv springa runt och liksom tömma 3 magasin i en fiende bara för att han råkar vara en högre level. Mm. Det blir ganska tradigt. Hur är AI då? Jag kände att det var ju aldrig några problem att flanka och så vidare. Det var inga konstigheter alls. Nej. Utan det svåra jag upplevde, det var någon som kom rusande emot den hela tiden. Som någon sorts här, inte hemsökande, men målsökande missiler lite grann. Ja, precis. Och det finns ju ingen AI liksom, utan det är på något sätt, det var det svåraste tycker jag. Mm. Närstrid. Ja, absolut. Och det blir ju väldigt flaxigt, speciellt när man spelar i tredje person. Och så kan man ju ifrågasätta hur smart personen är i frågan när han springer emot den med en hagelbrak, eller med ett baseballträ. Ja. Och jag som gillar att ha en anledning till att jag gör saker och ting, om det låter lite nu så får jag fiffla lite med min mikrofon. Jag vill ju gärna ha en anledning till varför jag spelar. Mm. Storyn, åtminstone det jag fick uppleva de första timmarna, var ju totalt intetsägande. In my humble opinion. Dessutom så den här liksom illusionen bryts ju ganska snabbt när det kommer 1000 åter 1000 fiender i exakt samma röda hoodies och vill ha ihjäl en, och man förstår inte varför. Det finns liksom ingen sådär rim och reson. Det hade varit roligare om fienderna hade varit lite mer random folk, desperata människor, och inte bara, nu är det uppenbart några konstiga liksom fraktioner och gäng och grejer man delat in. Och sen inte speciellt långt in i spelet, och det tycker inte jag ens en spoiler, så kommer någon stor boss med en sån här eldkastare, och han såg ut mer monströs än levande, så att undrar om det inte ligger något fantastiskt i botten här och kokar ändå. Ja, alltså man undrar ju. Och det får man ju alltså understryka, att fienderna är ganska enahanda även så här långt. Det är ju oftast liksom, jag har sett på ett par typer av fiender. Det enda som skiljer dem åt egentligen, det är hur mycket stryk de tål. Mm. Och lite vilken beväpning de har. Ja, precis. Just nu, det vi ser just nu, det är ju springer runt i Dark Zone, det som är liksom både PvE och PvP-området. Där man ska springa runt och ta sig an ännu svårare fiender för att få ännu bättre loot. Men kan du inte berätta, om det är någon som inte har spelat än, berätta hur uppdragsstrukturen ser ut. Vad skiljer Dark Zone från vanliga uppdrag, och hur funkar det? I Dark Zone finns det inga uppdrag, men de vanliga uppdragen som du spelar, det finns ju main quests där du liksom följer storyn på ett eller annat sätt. Vilket också är kopplat till en base of operations där du kan låsa upp 3 olika vingar. Det är medical, det är tech och det är security. Och liksom de här. Du kan låsa upp de här uppdragen ganska fritt. Till slut kommer du till en punkt där du måste ta ett visst uppdrag för att det passar din level bäst. Men där är det ju lite mer story bakom, att du ska liksom in på Madison Square Garden, eller du ska fixa strömmen på det stora torget i New York. Madison Square Garden som var uppbyggt i ett stort fältsjukhus. Det hade de fått till rätt bra faktiskt. Ja. Jag utan har varit där visserligen i verkligheten. Men nej, men det är just med miljön jag tycker att de har lyckats. Så att det känns verkligen som ett New York. Nu har jag aldrig varit i New York heller. Men det känns som New York. Ja, men man har ju varit där genom tv-serier och filmer. Man känner igen staden, har en väldigt egen prägel. Och det tycker man har fått till väldigt bra. Det verkar ha varit ett väldigt medvetet val, New York. De väljer den stad i världen kanske som flest känner till utan att ens ha varit där. Nej, och man skulle kunna måla upp den om man hade någorlunda liksom kunskaper i att teckna. Precis. Så det är smart. Ja. Men uppdragen bygger oftast på att ta dig till en plats, rensa den platsen på fiender, och sen är du klar. Mm. Alltså, hittills jag har kört kanske 10 stora uppdrag. Det har inte varit något som har krävt någonting annat än att du ska skjuta ihjäl fiender. Nej. Och sen är det ju loot, loot, loot och åter loot. Ja. Och det förstör ju också för mig. Jag har jättesvårt för spel där du måste. Och det tyder ju på att jag är inte riktigt målgruppen för The Division. Nej. Jag hade ju samma problem med återigen i Witcher 3, att det var sjukt mycket loot. Att det blev alldeles för mycket. Att varför ligger det 1000 svärd utspridda över den här lilla ön? Liksom. Ja. Men här är det är ju en del av gameplayet, eller hur? Absolut. Det är det folk vill ha. Ja, du ska ju uppgradera din karaktär och liksom välja talents och hela den här biten. Medan man då i Dark Zone jämfört med Story Quest, det är ju att här springer du runt och liksom bara dödar fiender. Det finns ju ingen story här bakom. Är det någon sorts liksom free for all-område? Ja, alltså alla går in där som vanliga människor. Men väljer att attackera alltså mänskliga spelare, så blir du en rogue agent. Och då är det egentligen öppen måltavla för alla.
Än så länge så har det varit ganska lite sånt. Utan folk har snarare hjälpt varandra. Som här har jag teamat upp med en annan kille bara genom att gå upp och trycka på tab bredvid honom och bjuda in till en grupp. Och då springer vi runt det här tillsammans i Dark Zones och skjuter fiender tillsammans och plockar upp loot. Och poängen med det är ju att du kan inte bara knalla ut i Dark Zone med en loot, utan du måste ju tillkalla en helikopter som kommer och hämtar dina saker. Och då har ju då tar det då 1,5 minut innan den kommer, och under den här 1,5 minuten så vet ju alla i området att nu kommer en helikopter, det är någon som försöker flyga ut någonting häftigt. Kan man vara strategisk där och välja så här, okej, jag går upp på ett hustak och ropar på helikoptern det finns för ett... att liksom underlätta för sig själv, om man tänker strategiskt? Ja, alltså det finns ju flera olika sådana extraction points. Men de är fasta? De är fasta. Okay. Men det finns ju ett gäng olika, det finns, den allra första är ganska lätt försvarad. Sen finns det några uppe på hustak och såna här grejer. Här försöker vi ta oss igenom ett gammalt bygge. Just här finns det ingen extraction point, men vi såg att det fanns massa fiender där inne som då skulle släppa loot, som man ser med de här fina färgade pelarna. Och olika färger betyder ju olika grader på looten. Blå är bra, lila är bäst. Ja, nu mitt damp slår i här igen nu, liksom, med alla de här färgerna och blipparna och blopparna som är precis överallt. Det ser ut som ett japanskt rollspel nästan. Så mycket blipplopp är det. Och jag blir ju galen på sånt. Går det att stänga av hudden? Alltså det går ju att flytta om hudden, och kör du på 2 skärmar så kan du flytta ut i princip allting till din sekundära skärm, så att du slipper ha allting sånt liksom i ansiktet när du spelar. Jag har inte varit inne själv och meckat någonting, men det går absolut att mecka och fixa. Det är ju ingenting för oss med diagnoser här spelet, man blir sjukt förvirrad liksom. Men som, även om det är 2 stycken så krävs det en hel del pangande för att liksom få ner fiender. Och här har ju min kollega blivit nedskjuten då, och då har jag någon minut på mig att återbliva honom så att han kan komma in i matchen igen. Gregor 123, om du tittar på det här Gregor 123, tack för att du hjälpte Kalle. Det uppskattar han. Det eller min... du uppskattar att du fick hjälpa honom. Så. Ja, precis. Ja. För att det här, alltså, och det märks ju väldigt snabbt att alltså, så fort du hade loggat av igår, och även Fredrik och Figgen som jag var inne och spelade med oss, så fort man springer runt i stan själv så blir det ett helt annat typ av spel. Det är inte alls lika roligt. Nej. Det jag gjorde då snarare var ju att springa runt liksom i små gränder, och de har ju strösslat världen med små telefoninspelningar och förlorade agenter som man liksom kan gå och lyssna på när folk bråkar om den sista köttbiten och sådär, så att liksom för att sätta den här liksom desperata stämningen. Samtidigt kan jag tycka att det är lite synd att när du inte är i någon av liksom spelarhubbarna så är du helt själv på Manhattan. Du kommer aldrig möta några andra spelare. I Dark Zones möter du andra spelare, där springer folk omkring hela tiden. Men just ute, när du, ute i Manhattan, det vanliga Manhattan, så är det bara NPC-er du möter. Visst, det bidrar ju till en väldigt utsatt liksom, känsla och väldigt öde, men... Ja, och skulle det inte kännas... Alltså, jag tycker det blir märkligt också, som med alla liksom större online-spel med lite rollspelsinslag. När man går in i en hubb och det står 1000 kloner där och hoppar och liksom... kaniner omkring och blir lite, om hela staden hade varit så, då hade väl inlevelsen ändå runnit all världens väg. Ja, alltså det kanske bara är positivt. Och det kan vi också nämna när vi ändå pratar om karaktärer som ser likadan ut. Karaktärskaparverktyget var ju verkligen blekt. Det var kast egentligen sagt. Ja. Du och jag satte pilotglasögon på våra... karaktär, de går inte att ta av sen till exempel. Nej, de får hålla resten av spelet. Du kanske kommer ett DLC där du kan köpa dig fri från de här glasögonen för $5 eller någonting. Nej, det var lite märkligt att sådana grejer inte går att ta av. Och överlag att alltså, utbudet på ansikten och persontyper var väldigt, väldigt lite. Vilket kanske speglar vad det här spelet är för någonting. Visst säger de att det är rollspelsinslag, action, RPG har de väl sagt då, om jag inte har helt fel. Men det är ju mindre RPG och mer action. RPG består ju av att du levelar upp och du lägger i stats och du väljer vilka sorts förmågor din karaktär ska ha. Det är det det har blivit då. Det uttrycket har ju vattnat ur ganska rejält. Ja. Men det är ju personlighet nolla. Men du pratade lite om det här med att du gick runt i gränder och hittade grejer, telefonsamtal. Det finns ju någonting som heter Echoes också, som jag bara sett lite kort. Kan inte du förklara vad det är och hur det funkar? Det är lite större liksom,
De kräver ingenting av dig, utan du, en liten dataröst säger åt dig att det finns ett echo här i närheten, och det enda du gör det är att gå till den punkten, och då spelar de upp en liten scen ur den här dystopivardagen som råder på Manhattan. Hur förklarar Loren det? Är det någon magisk kraft du har, eller är det tekniskt? Det är tekniskt. Det är tekniskt, okej. Okay. Det är någon superdata någon har uppfunnit som kan spela upp. Ja, precis. Man använder CCT-utrustningar och liksom... Okay. Alla den här övervakningen som finns i storstäder idag för att liksom återspegla en scen där man då får höra inspelningar på folk som blir svikna och mördade, och det är ganska hemska saker oftast. Hur lång tid har den här katastrofen pågått när spelet börjar? Jag vet inte exakt hur långt den har pågått, men det är väl strax efter, eller kring jul om jag inte helt missminner mig. Epidemin utbryter ju på Black Friday. Via smittade sedlar. Och det är intressant. Det är ett litet angrepp här på konsumtionshetsen kanske, ja, de har precis. Försökt få in. Eller så är det jag som tolkar in alldeles för mycket. Samtidigt som då Ubisoft slår rekord i försäljning på just Division. Ja, deras bästsäljande spel hittills, på första 24 timmar i alla fall. Ja. Det var väl kanske inte helt otippat, eller? Nej, det tror jag väl inte. Samtidigt så är ju Assassin's Creed en väldigt populär serie som man köper år efter år. Så att... Ja, man får väl ändå, alltså, oavsett vad vi satt för betyg på spelet, så man väl ändå hoppas att det går bra för Massive. Lite så patriotisk är man ju. Ja, vi har ju följt dem ända sedan... World in Conflict och Ground Control och de här. Ground Control, deras första stora spel i alla fall, va? Ja, absolut. Eller om det var deras första titel överhuvudtaget. Ja, det var någonstans där. Det är ju ganska intressant resa de har gjort från realtidsstrategi till det här. Absolut. World in Conflict hade lite så här realism. Inte realism, men det var ju liksom moderna miljöer på ett sätt. Väldigt, väldigt, väldigt trevligt och nytänkande strategispel. Och här står vi ju och väntar på en så kallad extraction. Och man ser att vi har även Kenny där nere på level 19. Han är inte mer av en grupp, så vi vet inte riktigt vad han kan ta för sig egentligen. Han skulle kunna få för sig med att vi är mycket lägre level att bara skjuta ihjäl och så ta våran loot och sen skicka iväg den själv med helikoptern. Så att den nerven tycker jag är väldigt bra. Det påminner lite om när vi smög runt i DayZ med full utrustning och man skulle in i liksom en byggelse och just det. Lite växelvis framflyttning och sådana saker. Och jag tror att det är den nerven som kommer hålla kvar, i alla fall mig, i det här spelet. Vi får väl se vad storyn utvecklas någonstans, men den, som du sa förut, verkar inte vara något inget liksom ingenting som man kommer skriva några liksom noveller om. Nej. Utan, eller romaner. Eller romaner. För den delen. Novels. Anglifieringen. Mm. Titta, här, nu springer du... Hade vi varit i New York hade vi kunnat säga vad vi är. Men det har vi inte, så vi vet inte riktigt. Ja, men det är väldigt lätt ändå att känna igen liksom, de här gula taxibilarna och Times Square och de här liksom, punkterna. Och det dröjde bara någon minut liksom, i själva börjanområdet. Vi började snacka om Brooklyn Bridge. Man känner igen liksom, punkterna. Mm. Jag hänger kvar här med Greg. Vi spelade säkert en timme tillsammans utan att egentligen byta ett ord med varandra. Det finns ju stöd för VoIP i spelet. Så man kan prata med varandra i grupp väldigt enkelt. Ibland är det tryggast att inte sätta på VoIPen. Så man vill inte veta vem det är på andra sidan. Nej, precis. Vem är Greg? Din 8-åriga granne som sitter och unzar dig. Liksom. Ja, det är ju immersion breaking om någonting. Däremot, igår när jag spelade så spelade jag med tre andra personer. Och då var det en brittisk kvinna där som var liksom väldigt pratsam av sig och liksom delade ut order och sånt där, så att man blev nästan lite konspiratorisk av sig och undrade liksom, har Ubisoft satt in ett gäng liksom, ja, men militanta att, människor? Ja, men säg att de sätter in ett par hundra personer under liksom, första veckorna är bara med i spelet och liksom verkligen försöker förhöja känslan av, för att det blir mycket trevligare när någon som sitter liksom, och verkligen går all in i rollen som en Division-agent. Ja, men det är väl inte, alltså de gameplay-scener de visade upp innan folk faktiskt fick testa spelet själva var ju väldigt mycket så att de pratade med varandra och de använde liksom ett militärlingo och liksom för att måla upp en sorts bild av hur det kan se ut. Och om du då upplevt det med någon helt random kvinna från England så är det ju faktiskt inte helt omöjligt. Nej. Vi kan väl efterlysa, är det någon mer som har upplevt i The Division under de första dygnen att någon väldigt proffsig människa har kommit in och liksom nästan styrt upp saker och ting. Berätta det för oss.
Det skulle ju vara ett bra grepp i alla fall. Bra PR. Ja, verkligen. Mm. Sen, återigen, det är då spelet gör sig som allra bäst. Visst, det är kul att spela in här med Gregor. Men just att ha det här liksom snackat med varandra. Och nu, la spänningen nu. Vi måste vänta en halv minut på nästa extraction. Hur vet du, de hubbarna, är det en enda hubbe nu, åtminstone nu inledningsvis innan det kommer expansioner och sånt? Alltså du har ju massa små hubbar överallt genom safe houses där du kan möta upp andra människor och även fast travela mellan dem, vilket är väldigt tacksamt för annars blir det väldigt mycket walking simulator. walking simulator? Ja, men ibland måste man ju springa någon halv kilometer till liksom närmsta uppdrag. Och det är inte världens roligaste. Det bad jag om när vi spelade, att ni får inte springa för snabbt för det ser inte trovärdigt ut. Nej, precis. Det måste leva sig in. Jävla tjöt. Jo, men alltså, det finns ju en väldigt stark poäng med det. Alltså, istället för som nu, man springer runt och liksom kombadrollar och liksom... Det ser inte så verkligt tråkigt ut. Nu ska du... Nu attachar du looten här. Du sätter fast din... det du har lootat på ett snöre och skickar upp det till helikoptern. Precis, och anledningen till detta sägs ju att vara att Dark Zone är en contaminated zone. Det var här flest folk blev smittade. Och allting man plockar upp här i tiden måste liksom rensas och rengöras innan man kan använda det. Så därför skickar man iväg det med helikopter. Men du får inte åka med samma helikopter? Nej. Det vore ju för enkelt. Ja, absolut. Där ser vi en klassisk sån här hoodie-kille. Precis. Så där ser 90% av fienderna ut. Mm. Fast de har olika färger på sina hoodies. Ja, det är viktigt. Något fashion statement måste man ju ha i alla fall. Fast det är New York. Mm. Och där flyger helikoptern iväg i fjärran. Ja. Och nu får du vänta lite på själv bli upplockad, eller? Nej, utan det är ju bara att springa ut. Men det finns ju flera olika vägar in i Dark Zone. Ja, men precis. Grejen att dör du nu så gör det inte så mycket. Nej, för nu har jag ju blivit av. Nu har jag ju lämnat alla grejer. Looten är liksom... Precis. Okej. Okay. Och det ser man också väldigt tydligt. Nu har jag ingen sån liten gul säck på ryggsäcken. Mm. Hur är det med byggnader och sådär? Kan man gå in i olika byggnader även fast det inte är ett regelrätt uppdrag och titta runt? Eller hur? Alltså vissa har ju trappuppgångar och grejer och små lägenheter. Ganska tidigt i spelet så hittar du ju en låst dörr man behöver lockpick till. Så att det finns ju sådana här små liksom områden där du kan kliva in i. Och du kan också spela om alla uppdrag om du skulle vilja. Och sätta dem på. Jo, men det är lite ute efter att belöna spelet att du går runt och utforskar utanför uppdragsstrukturen. Ja, men det skulle jag säga. Du kan dyka på små liksom, loot chests där du kan hitta prylar och flera sådana här inspelningar där folk berättar om hur hemskt det är när maten tar slut. Det är textat på svenska där, säger jag. Ja, jag vet inte riktigt vad jag lyckats med där. Det är inte röstlokaliserat i alla fall. Nej, det är det. Snälla, jag har träffat honom. Jag kan ju... Det där cleanerasen har masspsykos. Bäst att de inte förstör här. Ja, side note, jag sitter och spelar Skylanders med barnen och där är ju lokaliserat. Röstskådespeleriet är väl ganska tveksamt om man säger så. Men här återvänder jag faktiskt ett uppdrag som jag är några levels för hög för, så att det är lite lättare att få ner de här fienderna. Ja. Oj. Förutom när man får en eldkastare i röven. Ja, där kommer de där snubbarna som vi hade lite problem med. Men precis. Det sprängs samma. Ja, och alla de kan man ju skjuta på samma sätt. Man skjuter på tanken så sprängs de. Samt, det där har vi ju sett 1000 gånger i spel. Killar med eldkastare och en tank på ryggen, så skjuter man tanken så exploderar de. Det känns lite såhär, vänder, lite fantasilöst. Men man kanske inte kan göra så mycket när det ska vara någon form av mänskligt motstånd. Nej, man får väl ändå kanske säga att alltså, den moderna miljön begränsar ju urvalet av fiender på ett visst sätt, samtidigt som man kanske skulle kunna ha gjort lite mer fantasifulla saker. Speciellt när det blir en sån upprepning. Alltså just på det här uppdraget, då är ju då de här cleaners, det är ju ett gäng liksom vigilantes som fått för sig att ja, men det enda sättet vi kan rädda New York är att vi bara bränner sönder allting. Mm. Även om folk är smittade så bränner vi dem med eldkastare och sen bara bränner vi allt. Så att på den här banan så är det ju liksom, ja, det är kanske 50% sådana gubbar med eldkastare, sen är det några med hagelbrakare och en sniper här och där. Du, ja, variationen är ju inte särskilt stor. Hur skulle du säga, hur flyter spelet då? Vi hade lite problem i början. Just att vi kunde inte göra allting på AI, även om vi, eller på högsta, även om vi har dubbla 980-kort och liksom bra prollar och massa RAM. Jag tror att det blev lite bättre nu med den senaste uppdateringen som de släppte, Nvidia. De släppte ju en beta-versioner. Och även här, nu spelar jag ju på högsta, just för att kunna spela en lite snyggt gameplay. Alltså det är ju ett förbaskat snyggt spel.
Vi har råkat ut för några ganska håriga krascher dock. Både jag och Thomas råkade ut för det där problemet som vi tror man kan lokalisera till att vi hade en gamepad inkopplad när vi startade. Då i stort sett låser sig hela spelet och börjar pipa och man får hård starta om datorn. Så värt att tänka på att det finns en hel del sådana där problem. Så. Ja, alltså ett av de första problemen som vi dök på det var ju att skärmen helt var svart för att man hörde spelet igång. Och det fick man ju lösa med Alt Enter. Men även alltså, jag har sett en del när vapnet flyter framför fienderna och de kan skjuta ändå på något magiskt vis. Så det finns ju buggar och spelet har kraschat ett par gånger och serverna har väl dykt lite upp och ner. Det är ju lanseringsveckan så man får hoppas att de har löst det där ganska snabbt. Men oavsett, jag menar, vi kommer ju recensera och sätta betyg, men om man tittar på det här och funderar på att gå ut och köpa det till helgen, vad säger du? Alltså har du ett par polare som du ska spela med så tror jag absolut att man kan ha kul med det. Ett gäng timmar. Det är inte värt att vänta ett par veckor då för att bli av med de värsta problemen så man inte riskerar att råka ut för dem det första man gör. Alltså det beror på hur tål det är. Jag har inte blivit av med någonting under de här krascherna. I och med att det är ett online-spel så sparas ju allting hela tiden mot serverna. Så att jag har inte blivit drabbad på det viset att jag har blivit av med prylar. Det kan uppstå frustration men det är ingenting som är oreparerbart. Nej, inte vad vi har stött på i alla fall och inte vad vi har sett på internet heller. Det låter bra. Alltså tillsammans med andra och sitta och snacka över antingen spelets inbyggda röstchatt eller via valfritt annat system. Då blir det ju väldigt intensivt. Gärna om man går in lite extra med liksom militärlingo och allt sånt där. Och det belönas ju, man märker ju att det kan vara väldigt svårt om man fastnar ett ställe och liksom blir beskjuten. Men om man då har en polare som kan flankera och dra på sig elden. Och det finns ju även system för att få fienderna liksom suppressed så att de inte liksom dyker upp lika ofta. Ja, det gillade jag. Det var ett avsnitt där när vi skulle ta oss fram över ett ganska öppet ställe. Så var det någon sniper som låg och sköt på oss. Och då körde vi ju det att vi suppressade nedhållande eld helt enkelt. Ja, visst. Och kunde rycka fram så. Och det funkade rätt bra. Och banorna är ju ofta ganska öppna så att det finns en möjlighet att liksom flankera fiender. Men just att alltså just uppdragsstrukturen är att det är väldigt mycket mörda, nu kommer en ny våg, mörda den, jaha ni klarade den vågen, här får ni en ny våg med fiender, ni måste skjuta ihjäl, jaha ni klarade den också, men då kommer en ny våg med ännu svårare fiender som ni måste skjuta ihjäl. Alltså fantasin vad det gäller själva uppdragsstrukturen är bristande, men samtidigt om man ska jämföra med andra spel i samma genre som World of Warcraft och Destiny, det är sällan de har de allra roligaste. Men skulle du likställa det här med World of Warcraft? Alltså på visst sätt. Du kan ju späcka din karaktär efter olika saker som healing eller attack eller liksom skydd. Så att, om ni är flera stycken så kan jag rekommendera att en tar på sig healing-rollen och liksom har de färdigheterna medan andra kanske har mer granater, robotar och torn och sånt där saker. Så att man kompletterar varandra ganska lätt. Och så där kan vi byta liksom under uppdraget till och med, så att du behöver inte bestämma dig i början och sen får du spela med den klassen resten av spelet. Snygg combat roll du gjorde där. Där är en gitarr också. Ja, den sket jag fullständigt i. De är ju ammunitionssvampar de här fienderna och suger åt sig så mycket skott. Så det blir ingen, ja, det blir lite märkligt. Men återigen, det kanske är... Det hade ju varit ett helt annat typ av spel om det hade varit ett... Liksom ett sorts realism liksom. Ja, absolut. Ja. Då hade man behövt trycka in ännu fler fiender för att det skulle bli någon form av utmaning. Ja. Samtidigt, det blir ju svårt på de högre uppdragen. Särskilt om fienderna är några levels ovanför dig själv. För då räcker det med ett eller två sniperskott så är du liksom borta. Men samtidigt coolt hade det varit ett sånt här spel med nästan lite DayZ-grej. Att du dör väldigt enkelt. Ett eller två skott och du är rök. Liksom. Kan du tänka dig nerven att smyga omkring i det här spelet in i Dark Zone då? Absolut. Satan i Gatan. Det skulle jag spela. Utan massa sådana här blipplopp på låt som är 100 år gammal. Vi får väl hoppas att de släpper liksom en hardcore mod eller hardcore DLC. Så att, ja. Min lilla dröm är ju att alltså, de har ju lovat väldigt mycket om endplay. Endgame-spelet. Det skulle vara ballt om hela liksom Manhattan blev ett öppet krigsfält då. Att verkligen då gick ut pipan på riktigt. Så att alla som är level 30 måste leva i den här världen. Där kan bli dödad när som helst. Nu tror jag inte att det blir så. Men det visar ju ändå att man skulle vilja ha
utmaning på ett annat sätt kanske, än bara skjuta så mycket skott i fienderna som möjligt. Du, innan tiden tar slut, det här är ju Tom Clancy's The Division. De har ju smäckat på Tom Clancy-labeln på det här. Finns det någon bäring i det som händer här? Finns det några böcker folk kan läsa eller som han har skrivit som The Division är med liksom? Jag vet faktiskt inte. Jag är för dålig på Tom Clancy. Du får plugga på till recensionen helt enkelt. Ja, precis. Du behöver inte läsa böckerna. Min kära far gör gärna det. Men ja. Ja, det var det vi hade för den här gången. Det kommer dyka upp en recension nästa vecka. Då vi sätter ett betyg. Samtidigt kommer det här vara ett spel som kommer leva längre än själva recensionen. Så att vi kommer nog återkomma flera gånger här under våren. Det var fint sagt tycker jag. Ja. Tack för oss. Tack. Hej.